svarade faktiskt på ICA. Tompa skulle filma, men det gjorde filma. Och Linn skulle faktiskt in och köpa en enda sak. Och den saken glömde hon. Totalt. Toapapper! Hon kom ut med två säckar, vad heter det? Soppåsar? Nej, soppåsar. Nej, vad heter det? Påsar. Vanliga påsar, handlingspåsar, ICA Basic. Vad är problemet? Vanliga påsar med mat, handlingspåsar. Ja, ja, ja. Är det soppåsar? Men skithållspapper glömde hon. Så då det gör mig irriterad. För att du glömmer. Nej, för att du tjatar. Tjatar på vadå? Ja, och jävla soppåsar. Ja, men jag sa fel. Jag ska inte köpa några soppåsar. Nej, jag sa fel. Sorry. Men det heter toalettpapper, inte skithuspapper. Ja, toalettpapper, jävla mupp. Jag har fett ont i mitt öga. Ja. Det finns medicin för sånt. När Linne är sur så är det ingenting jag prata med ens. Man försöker gömma sig. Ja. Gå därifrån och faktiskt. Slå telefon och allt. Jag blir argare än vad ni tror. Jävlar, hon köpte toapapper här. Tre jävla paket. Ja, men det var ju extra pris. 3,59. Det här med skita nu. Ja. Nej. Och hallon här. Ja, perfekt.